Jag har fått hem min glossy box. Det är för februari. Så jag tänkte vi öppnar. Jag hade ett uppehåll med glossy box, ja, på en månad. Sen jag bara, nej, jag kör den då. Så den ska vi öppna. Klassiska rosa, lilla boxen. Och lite reklamblad. Var det? Då är det rakade tänder och lite godisgrejer. Och. Ja. Och jag följer ju Glossy Box och brukar kika in på deras sida. Och jag tror man fick se 4 produkter. Så här sneak peek. Jag tycker det är för många. 1 eller 2, okej. Okay, men inte alla. Eller ja, det är väl 5 produkter i. Men rosa. Vi dyker in här. You are loved. Och jag ska skanna QR-koden nu för att se. Det kan ju faktiskt vara lite kul att se vad produkterna är värd ibland också. Ja, får se om det står. Jo då. Ja, jag fick en liten godisgrej från Kinder Bueno. De här är skitgoda, så det gör inte mig någonting. Här är det en liten parfym från Avant. Jag visste inte att Avant hade parfymer. Persian Sunset. Om det är den som luktar, så luktar den gott, tror jag. Jag ska prova. Oj. Jo, den här luktar. Jo, men den här tror jag tycker om faktiskt. Ja. Parfymen i alla fall är 10 ml och den ska kosta 360 kronor. Och jag tror jag tyckte den luktar gott. Jag ska testa den mer. Men, luktar gott. Nästa produkt är en handkräm från L'Occitane. Jo, jag provar någon sån här. Men vi får se om den här luktar gott. Jag älskar handkrämen. Och det är en 30 ml och ska kosta 95 kronor. Nästa lilla produkt är en Dewy Blush Glossy Cheek Tint från Chiate. Ja, vilken liten söt. Nu ska vi se. Ja. En liten Dewy Blush. Och det är 5 ml den här. Nästa. Det är nu visar jag alla som har redan har liksom fått sett så här sneak peek på. Nästa är en liten, heter det? Matt Pro Ink Non-Transfer Liquid Lipstick. Ja, det var inte det kortaste namnet. Men fin färg, tycker jag. Den heter 06 Eyeshoes Patient. Och den ska vara värd 60 kronor. Jag fick den här i alla fall. Warming Eye Mask från Beauty Pro. Och så tittar man här vad alla andra fick. Eller ja, man får ju en. Ändå. Jag hade ju kanske hellre velat haft något annat. Men ja, det var i alla fall månaden. Ja, och sen fick man ju en liten godis. Månadens lilla box. Två var det ju. Parfym. Och alltså, jag måste läsa vad den luktar. Om det står, vi läser mer. Jag har ju provat mycket från Avant som man har fått i mycket boxar och sådär. Och har gillat, men de är ju ganska dyra. Produktbeskrivning, bla bla bla. Så här står det i alla fall om parfymen. En exotisk elegans. Det är omöjligt att inte känna solen på huden och sanden mellan tårna när du applicerar den varma doften Persian Sunset. Parfymens färg representerar det vackra färg. Ja, det kanske originalförpackningen, jag vet inte.
representerar de vackra minnesvärda solnedgångarna. Bland toppnoterna hittar du röda bär kombinerat med apelsin och bergamott. Doftens hjärta har karamell och blommor och innan den träiga basen med tonkabönor och sandelträff gör sig känna. Typ. Ja, men det är alltså 10 ml parfym, det räcker ju längre. Så det var jättekul, tycker jag. Ögonmasken skulle jag hellre kanske vilja ha haft en annan. Och Catrice läppstift, jag har provat lite från märket och tycker det är också ett kul märke faktiskt, precis som Essence. Chiate blush, också provat, har fått mycket boxar och sådär. Ja. Var det någon mer? Ja, just det. Handkräm säger jag aldrig nej till, bara doften är god. Jag fick någon förut i någon box. Och den luktar fruktansvärt. Men kul box. Och så lite godis på köpet. Hej! Ja, i alla fall. Det var månadens box. Tack för att ni tittade. Och glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Hej då!